Hej, Patrik Rapp här från Sportformen Center. Idag tänkte jag visa en variant av en sidecrunch som tar specifikt på sidan. Ibland ser man sidecrunch som ser ut lite så här, man ligger och sen så börjar man se upp så och så jobbar man. Det tar på sidan, men det blir också lite diagonalt här. Det som jag vill testa att göra nu på gymmet. Du lägger dig helt på sidan här och sen så försöker du ta dig upp en liten bit. Och då kopplar jag på bara precis den här lilla delen så. Om man vill så lägger du på en sån här boseboll som är lite böjd så. Då får du ytterligare lite stretch så på kroppen. Men jag ligger helt i sidan och sen försöker ta mig upp. Man kan ha en kompis som låser fast fötterna också. Oavsett så är det jobbigt som bara den specifikt här för sidan. Testa nästa gång du är på gymmet. Gör en 20-30 repetitioner på set. Och som vanligt är det så gillar den, ge en tummen upp på YouTube så blir jag superglad. Kommer då att prenumerera och så skriver ni ner i kommentarerna hur mycket träningsverk du fick. Ha det så bra, träna hårt.